Pip. Hjärtligt, hjärtligt välkomna till Sverige granskas. Jag heter Ulf Bittner och idag ska ni få vara med om någonting som ni inte varit med om tidigare. Vi ska in i den tid vi är här och nu och framtiden. Och jag har med mig idag Marianne Liljeholt, en visselblåsare, en kvinna, en sjuksköterska, en knapptryckare, en fantastisk människa som var med i tidigt skede när vi kom in i den så kallade pandemin och med största tänkbara mod gick ut och talade om och berättade om sanningen hur det gick till. Hjärtligt välkommen Marianne Liljeholt. Tack så mycket. Vi har också med oss en fantastisk kreatör, Ulf Bejestrand. Han är musiker, han är pappa till knapptryckarna, han är författare av texter. Ja, vad är du inte för? Jag är väl inte pappa till alla knapptryckare, men pappa till fyra barn. Du är pappa till fyra barn. Mm. Det är bra. Men pappa till själva knapptryckeriet kanske, ja jo. Men nu är många papper till det tycker jag, och mammor. Jag har ju en brev här till exempel. Mycket viktigt. Mm. Tittar vi nu på det vi ska ta upp idag nu så ska vi ta upp vissa saker som faktiskt är väldigt, väldigt viktiga utifrån lagstiftaren har lagstiftat om lagar och det är alltså Sveriges riksdag som lagstiftar om lagar och sen är det ju frågan om det, hur lagarna efterlevs och det var ju du väldigt, väldigt tidig ute Marianne och talade om hur det gick till och det var ju inte riktigt rätt det där inte. Nej, det var ju inte riktigt hur man behandlar de äldre bland annat. Det var väl det jag la märke till. Jag var ju ute redan 2017 och jobbade på ett ställe och sen kom jag 2018 till samma ställe. Och då när jag kommer som vikarie på sommaren till äldreboende så vill jag ju veta vilka är det som inte vill att ha någon HLR och de vill vara i fred om de blir sjuka eller hjärtat stannar eller så. Då vill man ju veta vilka det är som man inte går på dem då och ska göra massa saker. Och då när jag tar i pärmen, då är ju hela pärmen, alla boende där är nollade som man säger. Det betyder att ingen ska ha vård. Och då säger den här unga sköterskan, för jag blir chockad och säger, men vad är det här för någonting? Vad är det för någonting? Alla är nollade, jag blir helt chockad. Och fråga, vem har bestämt det här? Var kommer det ifrån? Vem är det som, vad är det här för någonting? Och då säger jag, ja det är en nyinflyttad som jag inte hunnit prata med. Så att hon är inte med där. Och jag blev alldeles, ja, jag har aldrig varit stött på det förut. Men då så såg jag hur hon pratade med den här personen. Och sen efter jag försökte ringa överallt, forska och försökte få tag i vem är det som har bestämt. Sen hittade jag ett papper då i Örebro läns landsting. Och där så är man ju med på en prioriteringslista från 65 års ålder. Och så går det allt eftersom 65 och 70 och så vidare. Om man överhuvudtaget, vad det är för vård man ska få. Och då tänker jag så här, det här är fruktansvärt. Det är fruktansvärt att man blir behandlad på det viset. Och att när man kommer in och är nu som det som hände dig till exempel Ulf. Det här när det händer. När man är fullt frisk, fullt igång så kommer man okänd. De känner den inte och så. Då ser man ju väldigt liksom. Man ser ju ut ungefär som man ser ju döende ut. Man ser ju liksom ut som att man inte skulle kunna ha något mer att ge den här världen. Och då har man då ingen som kan tala för sig. Så då har man otur att hamna på ett sånt här ställe. Då blir man ju nollad liksom. Klassad som att man är ingen. Och det här har ju varit med på andra ställen också då när jag ser hur när man de får vätska, de får vätska och vätskeersättning till exempel när de är slöa. Då tror personalen att den här är medvetslös. Men nej, det är de inte. De får lite vätska och vätskeersättning så piggar de på sig. Det var en annan kvinna på ett annat ställe jag var med om. När hon fick det så nästa morgon var hon precis som vanligt. Hon hade tidning, glasögon på ögonen, läste tidning och var precis hur pigg som helst. Och det var samma där. Personalen trodde att hon var medvetslös. Och sen det skrämmande är att utifrån den här första saken jag sa när jag såg på det här vårdhemmet. Och sen kommer man till nästa ställe och de här hemmen. Nu när vi har lite distans så kan jag nästan se att det känns ju som att om alla är nollade. Och då, alltså det är ju inte på alla äldreboenden har jag hört för jag frågar mig om. Men när alla är nollade på ett boende. Då är det väldigt lätt att man tar in folk från busshållplatsen som min väninna säger som också är sjuksköterska. De tar in folk som inte kan något om vården, de kan inte språk, man kan ingenting. Då behöver de ju inte kunna något för då är det som att man
kasta lite mat och lite annat till, ja, vad ska man säga, djuren sköts bättre. Så jag ser ju nu vad liksom syftet med det här, vad de håller på med på något sätt. Nu har vi fått något års distans här, eller distans till det första jag såg 2018 redan. Så det har pågått länge. Det fortsätter nu. Det här fortsätter att en sköterska bedömer då att den här personen behöver en läkare titta på. De ringer på ambulans. Ambulansen kommer och tar inte med den äldre. Det här fortsätter. Mm. Det är ruggigt. Ja, det är ruggigt. De här människorna, de äldre, de har ju varit med och byggt upp det här landet och hanteras då som någonting som man egentligen inte skulle veta någonting om. För att tyvärr så var det så, Marianne, när du gick ut som visselblåsare så i sammanhanget så kom du väl inte ut med i riksmedia, utan det var väl exakt 24 Jesper Johansson, om jag kommer rätt, som gjorde första visselblåsarintervjun med dig, var det så? Ja, det var det. Ja, det var med Jesper då. Mm. Och det var ju, men du fick inga propåer från Sveriges Television och Sveriges Radio, för det här var ju viktiga saker egentligen om man tittar på allmänintresset. Ja, nej, de vill inte veta sånt här. De vill inte skriva om det här alls. Men det är mycket, mycket mer att säga om det här som sagt, som man inte... Ja, nej, det är fruktansvärt. Det är många som har vittnat om det här nu också, att det, hur det går till med de äldre. Och det är så mycket annat också, det här att man avhumaniserar dem. Man avhumaniserar en äldre person som ligger på de här boendena. Och bara det att man inte får gå på toalett i normal mening. För att man har ju en instinkt, även om man är senil eller man inte har minnet där borta, så har man en reflex att man vill gärna sitta på en toalett. Nej, då är det bekvämare, tycker de nu för tiden. Alla ska ha blöjor i stort sett. Och jag kan ju bara visa för min mamma då, som fick stroke och helt klar i huvudet och inte hade problem med att hon var inte inkontinent på något vis. Men vi fick strida om att hon skulle få komma på toaletten, speciellt på nätterna. Vi fick ha ett möte med 7-8 personer och mamma sa, ja, sa hon, det var väl konstigt, alltså hon sa det när vi satt där på det mötet, det är väl konstigt att man ska ha ett sånt här stort möte för att jag vill gå på toaletten, sa hon. Och det är ju ungefär så. Mm. Uffe, när du hör Marianne berätta om det här, vad känner du, tänker och upplever du? Ja, vad jag tänker och upplever, ja, jo. Jag har ju dubbla känslor för den här vården. Vissa grejer är de ju extremt duktiga på. Till exempel knalla in här i handen här. Och så går de hela vägen upp in i hjärtat. Och så fixar de bort en blodpropp och så. Jätteduktiga på det. Redan den fysiska vägen där. Och man ringer till SOS och det kommer en helikopter och landar. Pang, tjong, man bara åker iväg. Alltså den delen är ju helt magisk. Hur långt de har kommit, va? Mm. Och så. Men sen på något sätt känns det som att sen blir det någon slags följa John liksom. Jag kände att de här sköterskorna som var inne där, och det är inget fel på sköterskor, en del var jättetrevliga, alltså jag menar jättetrevliga, men de hade ju noll koll. Det var ungefär som de hade någon slags instruktionsbok, va, som de gick efter bara, och frågade man någonting som var utanför den boken, vad den var för någonting, så var det noll koll. Jag menar verkligen noll koll. Och det var få. Det var typ 2 stycken av de här 20 sköterskorna jag hade. Jag hade nog 20 olika sköterskor. Och jag sa det. Är inte ni underbemannade här på SÖS? Nej, nej, nej. Som absolut inte. Jaha. Ja, det har jag fått för mig. Men okej. Men då. Det kändes som att de inte ville ta till sig någonting, va, som gick utanför den här boken på något sätt. Så av de här 20 så var det 2 stycken som lyssnade. En lyssnade väldigt mycket. Ungefär som att det här var nyheter. Men det var väldigt intressant. Så hon skulle hem och googla med detsamma. Och hon såg ut som att hon skulle bli en bra sköterska i framtiden. Hon gick på kurs eller utbildning lite grann. Där hon skulle bli läkare också, sa hon. Så att hon hade någon slags sköterskevariant där. Men jag blev ju livrädd när jag låg där inne. Jag tänkte att när man kommer in med en burk med piller. Och hon säger, det här ska du ta. Ja, vad är det för någonting? Ja, det här ska du ta. Det är bra. Det här är det du ska ta. Ja, men vad är det i de här grejerna? Och vad gör de? Vad är det för biverkningar? Ja, men det här är, du måste ta de här. Ja, men det var inte svar på frågan. Så det känns som att det uppdöder 2 delar. Den ena delen är jätteprofessionell. Och det handlar om fysiskt handlag med att borra in i kroppen och så, va. Sen om det är rätt väg att göra det på, det vet man inte. Om 20 år kommer de säga att ni som gjorde den vägen, ni kommer dö inom en vecka. Nej, men det är ju verkligen, det förändras ju hela tiden, va.
Men just kunskapen bland de som tar hand om en sen senare, den var ju jättespejsad. Det var helt sjukt. Jag fick fly därifrån, för jag kände jag kan inte sova en natt till här. Jag går sönder i kroppen totalt, och jag brukar stå ut, kan säga, jag kan sova på golvet ibland, men det här var för mycket liksom. Mm. Så det är min erfarenhet av det senaste som hände. Nu kommer vi in på det här som våra kära lagstiftare har stiftat in som lag, det vill säga patientlag. Och den är en ganska intressant lag om man tittar på det här, därför att i bägge fallen som ni berättar om nu så kommer vi till tredje och fjärde kapitlet. Det handlar om information och det handlar om upplysning. Så man är delaktig i sin egen vård. Men det glömmer man nog bort helt och hållet. Marianne, du som har varit inne och varit aktiv sjuksköterska, vad är din uppfattning? Ja, alltså först så håller jag med Ulf om allt det du sa, för det här har jag känt hela tiden när jag jobbar i vården. Jag började ju 82 och jobbade som sköterska, och innan det så 70-talet var jag också med, alltså som undersköterska och jobbade. Och jag känner precis igen, jag har känt precis så här hela tiden, så jag har tagit mig vidare och vidare, för jag klarar inte av medicin till exempel. För jag sa, det här akuta är jättebra, det är jättebra och snabba beslut, och här brukar det gå jättebra, men efter där sen, efter vården, det är ju, det här har varit katastrof i alla tider. Så det finns inte, det har varit fel för mig hela tiden. Därför har jag ju jobbat mig genom olika avdelningar och hamnade på akuta till slut. Det jag kände, det här kan jag stå för, akuta, men jag kan inte gå med på det här resten. För det går inte att förändra heller, verkar det som. Det är ingen som lyssnar på en vanlig människa eller vanlig vårdare. Och vårdarna, sköterskor och läkare, de är så rädda att gå utanför det här, för de har ju Socialstyrelsen hela tiden som liksom en piska som hotar dem på något vis. Och det är därför de är inne i sina ramar. Det var det. Men IVO är det numera som jagar dem. Ja, precis. Nu är det precis. Ja. Och alltså, det håller jag med om. Men det här med att, vad var det du sa nu? Du sa det här med lagen och hur det är att vara med sin egen hand, det är ju noll kan man säga, tycker jag. För man får inte veta, de ger ju, man bara bestämmer, läkarna bestämmer den och den och den och den medicinen, det ska de ha. Men det är inte, man frågar inte om patienten vill ha eller förklarar och så. Det kanske de gör ibland när de ska skrivas ut, att de kan förklara någonting. Så lite bättre har det blivit genom åren. För när jag började då på medicin på 80-talet, då var det ännu mer hierarki. Överläkaren med sitt följe kommer in, och nästan den som jag upplevde i början av min karriär där i sjukvården, han sätter handen på patienten som ligger i sängen, ungefär som att tyst, säger ingenting, och han babblar på, och patienterna vågar inte fråga någonting. Sen efter ronden så frågar de oss sköterskor, du, hur var det där och vad menar han, och kan du fråga doktorn det och det. De vågade inte ens fråga läkaren. Så på så sätt har det blivit bättre. Man vågar idag fråga de som vågar fråga. De frågar. Men man får ju inte vara med om att det eller det och det här är biverkningar. Så det är ju ingen som pratar biverkningar. Och om jag får berätta. Vi ska ta en stopp där. Kom ihåg vad du ska berätta sen. Det som är intressant nu för er som lyssnar, även för både Marianne och Uffe, det är att så här säger fjärde kapitlet i lagstiftningen från 2015-01 om samtycke. Patientens självbestämmande integritet ska respekteras. Det var första paragrafen. Andra säger så här. Hälso- och sjukvård får inte ges utan patientens samtycke, om inte annat följer av denna eller någon annan lag. Innan samtycke inhämtas ska patienten få information eller tredje kapitlet. Patienten kan, om inte annat särskilt följer av lag, lämna sitt samtycke skriftligen, muntligen eller genom att på annat sätt visa att han eller hon samtycker till den akuta åtgärden eller aktuella åtgärden. Det här betyder ju för oss en trygghet om vi ska gå utifrån vad lagstiftaren har skapat, men den här tryggheten finns ju inte. Du har ju sett det, Marianne, och du har ju sett det uppe i de här sammanhangen när du kom in och hade gjort klart din operation. Man går ju in då i kranskärlen och vidgar med ballong, och så sätter man in stent på dig. Blev du informerad om att du skulle sätta in stent på dig innan de gjorde det uppe? Nej, det blev ju inte. Nu kan jag ju se det som på två sätt. Det ena är att de typ
känner att det måste han ha för att överleva. Och det kanske var så. Men sen när jag frågade om det här, för jag sa det, hade ni frågat mig så hade det varit mycket roligare. Jag sa det på snällt sätt. Men då sa de det att ja, nej men det behöver vi ju inte göra. Typ. Det var ingenting de egentligen ville svara på. Men då sa jag så här, vad jag skulle vilja veta som kund inne på SÖS, det är hur stor chans är det att jag dör om jag inte sätter in stenten? Har ni siffror på det? För jag menar, säger de då att det är 90% chans att du överlever, eller 99 kanske till och med stenten, men det är bara 96% om du inte gör det. Då hade jag ju valt att inte göra det. Men hade de sagt att det är bara 30% chans att du överlever om vi inte sätter in den, det är så allvarligt, och 99% att du överlever med den, då hade jag nog tagit den ändå och tyckte att jag får väl chansa på det där då. Även om jag inte vet om det är bra i framtiden. För att det här med revidera, det har man ju märkt att forskning och revidera, det är två saker som hör ihop. Alltså, men det vill man helst inte veta. För att när man säger det, när du säger det här är en sanning, när man säger det till någon som är väldigt bergsäker på det här med forskning och läkarvård och allting, då säger man, hur många grejer har reviderats? Jo, typ allt. Och så länge någonting kan revideras så är det ju inte ett fakta. Ett fakta för mig, det är någonting som är obestridligt och det är bara så här det är. Och vad jag vet så finns väl ingenting som är fakta egentligen. Vi vet ju fan inte ens hur vi lever, om vi lever i en matrix eller inte. Jag har ingen aning. Alltså nu säger jag inte det för att ni ska tro att jag tror det. Men just att, vad är ett fakta för någonting? Jo, det är någonting som inte går att revidera. Och det kan ni tänka efter på. Vad kan man inte revidera? Berätta det för mig. Jag är intresserad. Jag brukar säga så här att dagens sanning kan vara morgondagens osanning. Och det är en devis som jag har med mig hela livet. Men, lyssna. Hon är ju klok, den där, vet du. Den där är klok. Mycket, mycket, mycket bra sagt, Marianne. Och det är ju en viktig bit att vi har med oss. För att när man kommer till en vårdinrättning, ett sjukhus, eller om man är äldre och hamnar på ett servicehusboende, så är man ju, hur man än vrider och vänder, i ett underläge och ganska i beroendeställning till de här människorna. Och det du sa för tyckte jag var väldigt bra, du nämnde ett ord som är väldigt viktigt, du är kund. Och det är med sanningen överensstämmande när man hamnar inom vårdsverige, de 21 så kallade regionerna eller kommunalvård, så är vi ju vårdkonsumenter. Vi är inte några jävla patienter i en svenska. Utan vi är vårdkonsumenter. För det första så betalar vi ju vården via skattsedeln. Så för det andra så är det ju så att vi får ju också oftast betala utöver det vi har betalt via skattsedeln, så kallade avgifter. Man åker ambulans in, det kanske kostar 500 kronor. När man kommer på akuten, det kanske kostar 400 kronor och så vidare. Och där vid lag så är vi också i praktiken alla Sveriges regioners 21 till antalet, deras uppdragsgivare. För vi är ju faktiskt de som ser till att ni kan leva tack vare att vi skattebetalare existerar. Lite så är det. Ja, så är det. Om vi väljer en målare eller en elektriker eller en bilmekaniker för att fixa till de olika delarna i deras olika yrkesgrupper, och de inte sköter sig, då kommer de ju aldrig närheten av oss. Men där har vi ett problem då med hälso- och sjukvården i Sverige av idag. Därför att precis som du har upplevt, och precis som du har upplevt, så finns det ju två sidor av myntet. Marianne, varsågod. Marianne. Ja, jag tänkte bara säga att det finns ju fler. Jag har ju ett par stycken, några stycken väninnor som själva har behövt hjälp. De känner ju sin kropp, de känner sina problem och de vet vad de behöver. Och när de går till läkare tillbaka och liksom själva kommer med förslag, det här vill jag och det här vet jag. Nej, alltså inte ens de blir hörda. De får kämpa för att få komma vidare och vidare för att få det de själva vet att de behöver. De har ju kunskap, de har ju också kunskap om sin egen kropp. De vet hur de fungerar och ändå sitter det läkare där som blir på något vis snarstuckna och inte lyssnar på dem. Då är det liksom, de är sjuksköterskor, utbildade, vet precis, alltså har ju överkunskap över både speciellt sin egen kropp och hur de reagerar. Och de vet vilket medicament de behöver. Men de behöver ha ett recept från den här läkaren som bara vägrar. Alltså det är så, det här med samtycke menar jag.
Nu kommer vi in på den viktiga biten i den första paragrafen i fjärde kapitlet, samtycke. Patientens självbestämmande integritet ska respekteras. Och läkaren som då bär sig åt på det viset som du nu berättar, de bryter ju mot lagen, men det finns ju inga ordentliga påföljder i situationen. Därför att man är hur man än vrider och vänder när man kommer till en läkare i en form av beroendeställning som du beskriver här, Marianne. Mm. Och till det kan jag tillägga då att sen kan det också vara så att den här väninnan då som är kund för tillfället behöver självhjälp. Då har hon också i dubbel beroendeställning, för då kanske hon också behöver anlita den läkaren när det handlar om patienterna. Så det är dubbel beroendeställning på först sin egen personlighet, sen är det för att i arbetet hon behöver ha kontakt, bra relation till den här på något sätt ändå. Ja. Så hon vågar inte driva det ur dem. Mm. Precis. Uffe, du kom i en situation där du valde utifrån ditt eget sunda förnuft att fly ifrån Södersjukhuset. Var det? Ja, jag hade ingen val. Alltså min kropp, den funkar liksom inte. Första natten var ju så fullproppad med morfin. Och det var trevligt kan jag säga. Inte för att jag vill göra reklam, va? Men ska man välja någonting och gå hädan på, då är det nog fan det medlet. Alltså. Det kallas ju på engelska på något sätt för någonting väldigt kraftfullt när det kom ut då. Och jag måste säga det att det finns säkert biverkningar. Förlåt. Nej, men det finns säkert biverkningar. Jag bara skojar. Ingen som märkte det kanske. Nej, men det kanske finns biverkningar på morfin och så. Massor till och med. Beroende till exempel. Men jag var så fullproppad där, så jag sov ju som en, kan man säga det, som en gris. Jag vet inte hur grisar sover, men så sov jag alla första natten tror jag. Svettig och läskig och bara totalt medvetslös. Så det gick ju bra. Andra natten. Jag sov ju på en sån här hård brits. Jag kunde inte få en säng där inne, för jag räknade som en coronapatient nämligen. För jag vägrade ta PCR-testen. Och det gjorde jag ju väldigt mycket på grund av att jag läst väldigt mycket om det. Och då vill man inte liksom riktigt riskera någonting, kan man säga. Och jag sov inte en sekund på den där britsen, för det var mer som en massagebänk, va? Stenhård. Så jag hade så ont i kroppen dagen efter. Jag hade så ont i kroppen, så jag, liksom, jag fick gå upp ur sängen bara för att stå upp, sitta på en stol. Jag kunde inte ligga där. Och då sa jag till den här sköterskan, jag måste få en säng, en riktig säng att sova i, för det här funkar inte. Jag är så öm i kroppen och jag är ju liksom trots allt nyopererad, så jag tror att sömn är bra i det här läget. Då säger hon till mig så här. Och jag kan inte säga att hon var taskig, för hon var snäll när hon sa det. Men snälla, kan du inte försöka en natt till? Och du stod ju ut första natten. Nej, du sov, jag sa. Ja, men andra natten, menar hon då. Så där, rätt hon. Du överlevde ju den, sa hon. Ja, det hoppas jag verkligen att jag gjorde. Och jag vill överleva nästa också. Va? Men jag har så ont, jag fixar inte det här. Så rent mentalt och fysiskt så har det gått åt helvete. Snälla, ge mig bara en säng. Nej, det kan vi inte göra. Du kan ju ha corona. Du är införd som coronapatient. Du ligger på en sån här, vad heter, avskiljningssal ensam. För att du får inte umgås med andra där. För du kan ju ha corona. Ja, hela världen kan ha corona. Ni är ute, sa jag. Ni är ute och går på stan. Och när ni käkar lunch går ni väl ut kanske och käkar på en restaurang, träffar andra människor. Och så kommer ni in här igen. Ni tar väl inga PCR-tester varje gång. Sen går ni runt bland alla andra patienterna. Varför skulle jag göra det då? Liksom? Jag vill inte det. Jag vill bara inte det. Det finns ju någonting. Min kropp, mitt val, sa ju Lena Hallengren en gång i tiden. Men det har ju glömt den lilla saken från Kalmar. Och det är skamligt. Jag blir bara förbannad. Men det som är svårt över det här med just läkare jämfört med taxichaufförer, för det är egentligen bara två jobb. Den ena har ett jobb och det är ett servicejobb. Den andra har ett jobb och det är ett servicejobb. Det är det att taxichauffören, den prisar man ju inte när man kommer fram. Åh gud, du har fått mig till Vällingby. Jag är så tacksam. Alltså allvarligt talat, du har gjort min dag. Du fick mig till Vällingby. Ja, det är mitt jobb, säger taxichauffören. Det är självklart. Jag kör ju dit du ber mig. Läkarna har en annan status liksom. Det är lite så här småsexigt att springa omkring där och sköterskorna svassar runt. Va? Jag såg ju den där grejen där inne. Den lyser klar. Läkaren är en hjälte. Sjuksköterskan är den här lilla. Och det är inte alla sjuksköterskor, så jag tar mig inte fel nu. Va? Men känslan av att det var nästan små halvgudar som sprang omkring där inne. Va? Och allt de sa var rätt. Det spelar ingen roll. Det fanns, ordet revidera fanns inte i deras vokabulär kan jag säga. Det skrämmer mig.
För en läkare för mig, det är en människa som är otroligt nyfiken. Han är nyfiken på att lösa problem. Och låser man sig vid en lösning, och så dyker det upp en annan lösning, men man är låst vid den första lösningen, då är man ingen läkare för mig. Då är man bara påläst gymnasist som har läst mycket böcker och lärt sig saker och ting. En läkare för mig är nyfiken. Så är det. Sen är det på det, om jag får säga vad jag har tänkt i alla år också, som jag tycker är väldigt konstigt, det är, när man träffar en patient, då ska man ju egentligen vara alltså man ska ju inte ha några förutfattade meningar. Man ska se den här personen som en ny karta. Nu ska jag se liksom, och höra, lyssna varenda ord och se och studera, se vem är jag har framför mig. Men det som händer nu idag, det har gjort det i alla år, och det här har jag aldrig tyckt om, det är att läkarna, när de kommer till, när det kommer en patient in, om vi säger vårdcentralen nu, då tar de fram alla journaler, så försöker de läsa, så tittar de och skummar över journalen. Då har de redan en bild av vem som kommer in där. De ser ju inte om det är någonting nytt som händer. De ser ju, har ju inga egna tankar. De går på föregående läkares bedömning. Och det här tycker jag är fel. Jag tycker man måste se och möta personerna, den som kommer in genom dörren. Det gör man ju på akuten, som jag tyckte mycket om att jobba på akuten. För det var på ett mindre sjukhus. Och då fick man verkligen liksom, varje person var ny. Man börjar redan när man såg dem i dörren, så börjar skannen i huvudet, börjar skanna av. Vad är det för hudfärg? Alltihopa sker automatiskt. Och så får man bilda en egen uppfattning. Och så, så kommer det massa, efter erfarenheten så får man massa, det kan vara det och det. Och då har man redan liksom förstått ungefär vad det handlar om. Och det där tycker jag är lite tjusningen med jobbet på så sätt. Att man får liksom tänka själv som sjuksköterska då, eller som personal. Och då får man börja på en ny karta, och då löser man och ser vad är problemet. Istället för att när de kommer till en vårdcentral, som det ofta är då, att då har läkaren redan en förutfattad mening om här kommer den och den. Om föregående doktor då har skrivit kanske, ja, helt på tok. Och mycket är det här med psykiska, de som har psykiska problem också. De blir klassade och dömda innan de ens har öppnat munnen. Och det här tycker jag är ett stort fel i sjukvården. Tittar man på läkarens... 10 minuter för varje person. De har ju inte mer tid. 10 minuter kanske för varje patient. Så de hinner ju inte få en uppfattning. En egen uppfattning. De går på gamla texter. Tittar man på läkarens roll i det här fallet, Marianne, så jag kommer osökt att tänka på en läkare i samband med att den här så kallade pandemin gick igång. Jon Tallinger, han gick ut och blev en så kallad visselblåsande läkare. Kommer du ihåg honom, Marianne? Ja, det är. Han gjorde en massa videos och tog upp den här problematiken då med att han kunde inte ställa upp på att bli en som var delaktig i att vårdplanera, som i slutändan skulle betyda att de fick inget syrgas. Utan de skulle få andra effekter. Givande så kallade läkemedel. Vad gick det där ut på, Marianne? Kommer du ihåg det? Ja, alltså, men det är väl det här att det är så strikt i sjukvården. Det är så strikt, man får inte tänka, man får inte ha andra tankar än vad som står i liksom regelboken på något sätt. Man måste följa de här, man måste följa det här som finns inom den här ramen. Att läkare så har så svårt för att gå utanför den ramen, vad som är liksom praxis, hur man brukar behandla saker och ting. Så de har svårt att ta in det nya, tycker jag. De sitter så fast i det de kallar för vetenskap. De sitter jättefast i det. Ändå pratar de om ny vetenskap hela tiden, men de sitter fast i det gamla. De vågar inte, få som vågar gå ut och tänka nytt och se liksom från ett nytt perspektiv. Det här var väl också jag vill berätta om hur när varje läkare, varje specialist ser sin kroppsdel. Kan jag berätta den? Det är ett hemskt minne jag har från min... Det här hände för jättemånga år sedan. Men det är en bild som aldrig släpper mig. Kan jag dela den med er? Ja, absolut. Ja. Ja, det var så här att, jag jobbade på medicinavdelning och vi hade en tant som... Man kommer ju mer och mindre närma olika patienter. Och den här kvinnan jag hade väldigt bra. Vi fick bra kontakt och hon litade på mig. Och hon hade massa olika, hon var ju multisjuk, hon hade ju bensår, hon hade alla möjliga saker och också det här med vätskor i kroppen, infektion och så. Men hon var klar i huvudet och hon var helt med och så. Men det här vi pratar om, om patienter får vara med om sin vårdplanering och så, det fanns ju inte på den tiden vad jag minns.
då var det så här att hon hade droppen, massa dropp som gick. Hon hade en narkosläkare som skötte droppen. Hon hade en kirurg som tittade på benet, bensåret. Hon hade en medicindoktor som tittade på det medicinska. Och de här olika då specialiteterna, då tittade på sina delar av den här personen. Och jag då, sjuksköterska, var ju kanske den här medmänskliga som jag upplevde det i det här, hela det här. Sen var jag ledig några dagar. Sen när jag kommer tillbaka till jobbet några dagar senare. Alltså jag blev så, jag kommer in i hennes rum, hon är ensam, nu gråter jag nästan för det var så hemskt. Så ligger hon i eget rum och så tittar hon ur sin kropp. Kroppen är som en, verkligen en Michelin-gubbe. Och hon tittar med sina ögon, tittar på mig. Vad är det som händer med mig, sa hon. Då har hon pumpat i henne massor med vätskor, flera liter per dygn. Hon kunde inte kissa. Hon hade ingen urinmängd och det var det som var problemet. De fick inte igång hennes njurar, urinen, minimalt, minimalt. Men de pumpade på vätska, på vätska, på vätska. Flera liter, flera liter. Och det var narkosen som tittade på det. Kirurgen tittade bara på benet. Medicinen tittade bara och försökte få några mediciner som fick igång njurarna. Och där ligger hon i sängen. Som en, ni kommer ihåg Michelin-gubbarna. Hon såg ut som. Och de här ögonen tittade på mig. Maria, vad är det som hände med mig? Sen dog hon då. Men det var fruktansvärt. Hon dog i sina egna vätskor. Och ingen såg den här tanten, hon såg inte, de såg inte henne, människan. De såg inte människan, de såg bara sina olika specialiteter. Hon var en vara för dem. Och det här är ett sånt där minne som jag liksom har med mig hela tiden. Jag tänker på henne väldigt mycket. Genom åren har jag gjort. Ja. Hon, då kan man snacka om att vara utlämnad och i beroendeställning. Mm. Och så försvann du. Nej, jag sitter bara här och funderar och tänker va, vilket ja, jävla elände det var, faktiskt. Ja. Så är det. Ja. Du kanske har varit med om sånt här du också i bland nära och kära. Nej, jag skrev ner precis. Jag har en sån här penna i handen där. Väldigt bra sak. Gammal, hedlig penna. Skrev ner här på ett papper. Vad ortopeden på Sofiahemmet sa till mig när jag var där. Jag har ju något fel i min kropp. Jag har gett upp nu, jag skiter i vilket. Nu bara kör vi. Kan de inte hitta det så är det också ett svar som är bra. Det är skönt. Så länge man inte har något latinskt ord, brukar jag säga, som säger att du har det här. Och det får man inte om de inte ger en det. Så nu har jag sagt, nu räcker det. Då sa den här ortopeden på Sofiahemmet så här att problemet med oss vitrockar, det är det att han kallar dem själva för vitrockar. Alltså sig själv då. Det är att när du har ont i axeln så vill vi gärna behandla axeln med diverse både sprutor och grejer och trycka och fixa och till slut kanske skära bort axeln. Nej men typ, man är där. Och det vi inte har koll på det är att vi har liksom inte koll på andra delar av själva. De som håller på med nerverna till exempel, de har ingen koll på kanske benstommen. Nej men det är verkligen skilda, han sa det, det är vattentäta skott. Så att det kan ju vara någonting som har hänt i lilltån på det, sa han och garvade. Men det ser inte jag, för jag kan inte den biten. Jag kan det här med axeln. Och det kan ju bli väldigt fel då. För man behandlar en sak som egentligen, det händer någon annanstans. Orsaken sitter någon annanstans i kroppen. Och en del sjukdomar till exempel, de sitter ju rent mentalt. Och då menar jag inte att man hittar på saker och ting. Men det är saker man kan behandla mentalt då. Andra sjukdomar sitter på, det finns ju massor med sjukdomar som händer på olika sätt va. Min sjukdom till exempel, den kom ju för att jag lastade en bil lite för snabbt och körde lite för fort och blev stressad, något så gud förbannat, kallas väl för påslag av något slag va. Så att det var lite så. Men hur som helst i alla fall, det jag tänkte säga här som jag tycker är viktigt också. Jag hade en läkare en gång tidigare som hette Dr. Rolf, han var fantastisk. Han var verkligen det. Han var musiker också. Och han, jag frågade honom om biverkningar och är du säker på att den här grejen är farlig eller ofarlig rättare sagt. Då sa han det så här att så här ligger det till för oss som är läkare. Vi får ett papper precis som du får ett papper. Du får ett nytt band till din förmedling. Då får du ett papper där det står vi kan spela det och det. Vi gör så och så. Vi kostar det och det. Och ja, vi spelar den och den musiken. Och sen säljer du det till din kund, eller hur? För du har ju fått reda på det. Du vet ju inte säkert, du har inte säkert inte lyssnat på allting du har sålt.
Och då sa han, nej, jag har ju 11 500 artister, så det är klart jag har inte hört alla. Men jag går ju efter vad man ser. Och sen märker jag också resultatet efteråt, när jag har gjort det här, om det här kanske fäste. Han säger det precis samma sak för oss läkare. Vi får ett papper. Så får man läsa sig till det där då och se om det, om man tror på det. Och tror man på det så ordinerar man det, va? Och sen tittar man på resultaten. Kommer de tillbaka då och är uppsvullna som en Michelin-gubbe till exempel. Då var det inget speciellt bra, tror man. Men så vet man inte heller riktigt varför. Det kan ju bli konstigt, va? För att, jag menar, sen kan man ta en annan medicin. Och de testar ju saker och ting. Typ, vad händer om man tar den medicinen och så tar man den? Den testen kan vara gjord. Men så tar man en tredje medicin. Ja, den testen kan vara gjord också, kanske eventuellt. Men för varje extra medicin man tar så finns det 1000 nya vägar som kan hända. Och de kan inte testa allting. Och sen kommer det också att om man tar 4 mediciner som kanske har testat lite grann, men så käkar man broccoli också. Nej, men man käkar någonting som helt bara tvärstannar alltihop. Alltså det är så mycket de måste testa. Alltså naturen har ju en testning. Genom tusentals år så har vi testat saker och ting. Och vi har käkat flugsvamp, det är inte så bra, va? Och käkat bark, kanske inte så nyttigt. Så att man har testat sig fram, kroppen har fått lära sig saker under tusentals år. Men här sitter de i ett labb och testar lite fram och tillbaka och har sån här riktigt tunnelseende bara rakt ner. De ska bara lösa ett problem, som det heter. Och sen så skickar de in det i åderna med någon slags spruta eller någonting, va? Och säger, det där är toppen. Och det roligaste sägningen jag haft, den har jag ringde till Astra och frågade dem så här, har ni kvicksilver, formaldehyd och aluminium med de här nya sprutorna som man vågat ha dem, sa jag. Jag sa det på det sättet lite grann. Nej, det har vi faktiskt inte. Det var nästan lite besvikelse då, så här, att nej, det har vi faktiskt inte nu. Nähä, varför inte då? Nej, vi har inte det längre. Jag kan ju förstå det, tänkte jag, för kvicksilver, det rimmar så dåligt med att man kan stoppa in i kroppen, liksom, för då åker upp i knoppen och sen stannar det där. Ja, det är ju så. Så att, nej. Alltså, man blir tveksam över om vi verkligen har hittat rätt i tillvaron. Det känns som att vi är inne på någon slags väldigt skum väg faktiskt. Jag har en liten fundering på det här som jag också var, för jag inte kunde vara kvar inom medicinkliniken. För jag kände så här, när det kommer gamla människor som ska ha, alltså de där medicinkopparna, 2 medicinkoppar fulla med piller, så har de flytande på det. Och jag kände, alltså jag kan inte delta i det, jag kan inte göra det. Jag kan inte ge där och vara god och svälj. För jag tänker, vad händer för det första kemiskt i denna medicinkopp? Med alla dessa preparat, vad händer kemiskt? Det är ingen som har kollat på det. Nej. Och vad händer i den kroppen som ska ta emot det här? Ja. Och jag kände bara att det här känns helt fel. Min kropp sa nej, jag kan inte jobba kvar här. Det går inte. Mm. Och det går inte att prata med läkaren, det går inte att prata med dem. Mm. För varje sommar så hade vi en vikarie. Och den enda, jag har bara träffat en enda läkare på den tiden då, som gick igenom varje patient när han kom. Han jobbade på ett hälsohem i vanliga fall. Så kommer han till oss medicinkliniken. Då är han den enda som satte ut nästan alla mediciner och bara hade kvar det viktigaste. Och så började han om med varje patient. Det var den enda jag träffat under alla de åren. Några år då som jag var på medicin. Sen gick jag till kirurgen och då tänkte jag så här efter, är det bara att skära bort grejer? Och då var det den här tiden när man opererade bort, det var bröst på löpande band och det var liksom bara misstanke, så tog de bort då. Det kanske de gör fortfarande. Och sen var det då, hörde jag också någon kvinna på radio som berättade, och hon var ju bara lite över 30 år. Och då skulle de göra någon underlivsgrej. De skulle bara in och titta. När hon vaknade upp, då har de tagit bort alltihopa från hennes underliv. Och liksom menar på att ja, men det här brukar bli. Och det här blir ändå i alla fall. Så vi tog det när vi ändå var inne, så tog vi det här samtidigt. Det var en period när de gjorde så här. De passade på att ta när de ändå hade sövt patienten. De hade öppnat upp och så. Då passade de på. Ja, men det här brukar bli fel på, så vi tar det samtidigt. Och det här var ju fruktansvärt att få höra. Att man i nedsövd på ett operationsbord, så bestämmer de sig för att ja, vi tar det här samtidigt när vi ändå håller på. Och sen vaknar hon upp och då har de, istället för att göra ett litet PX, ett litet prov på bröstet till exempel, så har de tagit bort hela bröstet utan att fråga henne. Det här var ju en period där, då kunde jag inte vara kvar på kirurgen heller. Då kände jag att nej, det här stämmer inte med er, jag kan inte vara kvar. Så småningom hamnade jag då på akuten. Det var men det enda. Är du så gammal så du jobbade på 40-talet alltså för doktor Mengele eller? Ja, man kan tro det. Alltså, ja. 70-talet säger vi då, sen börjar sköterska 80-talet. Nej, alltså, det här var det mest, jag hoppas att de, ja jag vet inte, alltså det här som händer nu, det finns ju inte ord till.
Alltså jag älskar sjukvården, måste jag säga. Jag älskar friskvård egentligen mer än sjukvård. Men jag älskar ju egentligen tanken på att vi ska ha en otroligt bra sjukvård. Men det vi behöver göra med sjukvården, om man ska ha en lösning på det här. För jag har ju en tavla bakom här, ska vi se. Jag måste visa alla det, för den är så bra. Det står ju det här med, vad står det nu, ska vi säga. Kom inte med problem, kom med lösningar, va? Nu tycker jag man måste komma med problemen först, för annars vet man ju inte att man ska lösa någonting, om man säger så. Då står man ju där med. Ja. Men jag tycker ändå att det man måste göra med sjukvården, med hela sjukvården, det är att ta upp de här diskussionerna ordentligt. För att det är jätteviktigt att en läkare är klok och inte bara påläst. För är han påläst och är han bara papegoja, och då gör han, han läst en bok då där man faktiskt påtalar någonting som sen visar sig inte vara bra. Då kommer han att föra vidare den här icke bra saken om han inte är klok. Så klokheten är ju jätteviktig för att vara läkare. Det borde vara nästan det första provet. Kolla, är du klok överhuvudtaget? Är du klok? Alltså är du verkligen klok i huvudet? Och är du inte klok, så spelar det ingen roll hur många bok du har läst om du inte är klok. Så det är så jag känner. Men det roligaste var med den här ortopeden på Sofiahemmet. Han sa i tysthet så här att det här med att vitrockarna kan ju bara sin del. Va? Så vi får inte ihop hela bilden. Va? Och där fick man en liten rysning faktiskt. Men han var klok. Han sa så här till mig. Det finns ju den här alternativa vården också i Sverige. Va? Och det finns ju kiropraktorer och det finns ju naprapater. Och det finns ju sådana som håller på med kinesiologi. Du skulle nog söka dig till någon sån där. För de har faktiskt bättre koll på vissa saker. Vi är bra på att skära bort saker och göra sådana ingrepp. Men de är väldigt bra på att se helheter och faktiskt läka folk. Och det tyckte jag var, då fick jag förtroende för den läkaren. Faktiskt. Jag lyssnade hårt på honom då. Faktiskt. Vi måste ju tillbaka till helheten, helhetssynen. Det får inte vara så här specialiserat. Det kan vara specialister som kommer in i ett helt läge eller ett annat läge. Men inte det här vanliga. Det måste vara en helhetssyn. Mm. Och då tänker jag också att man måste bygga upp det från början. Alltihopa måste byggas upp från början. Gå tillbaka till liksom begynnelsen och börja om. Och bara det här att man, jag tog upp det här också på medicinkliniken, att vi satt och pratade i fikarummet, att om jag skulle vara chef för sig, det första jag skulle titta på det är kosten. För det här är ingen mat för sjuka människor som vi har gjort så här. Och då kom precis klinikchefen in när vi pratade om det. Vad pratar ni om det? Så sa jag, det är det här jag skulle göra om från början. Börja med kosten, det här är inte mat för sjuka människor. Och då sa han, nej, nu är det bäst jag går, sa han. Så att han vill inte höra vidare. Men alltså det är ju helheten på hela vägen. Och det här har ju han, Erik Rasmussen har ju gjort en bok. Vet du, Bitne, vem det är? Erik Rasmussen, han har ju skrivit en bok om det här. Han försökte få in ett nytänk här för multisjuka personer som skickas en till den ena doktorn, en till den andra doktorn och en tredje. Han hade ju ett koncept på det här och han öppnade ju också klinik och ville få igång det här. Då fick han andra som då motsatte sig det här och liksom gjorde så att han kunde inte få utveckla det här. Han har en jättebra idé om det här, just hur man ska kunna en läkare som ser helheten och sen den läkaren då kallar på någon viss expert och tar liksom råd av någon, bara för att man inte ska bli splittrad i 10 olika doktorer utan ha en som har, och det här var ett jättefint koncept och han har inte blivit hörd, tycker jag. Den här läkaren borde man ta in, hans bok som finns som förklarar det här precis, den här borde man ta in i det nytänket och börja om där med hans idéer. Han är fantastisk. Och jag har hållit i det här i liksom den här. Han har gjort ett fantastiskt jobb på det här och försökt på alla sätt och vis, men blivit motarbetad. Mm. Professor Gustafsson uppe i Umeå var ju med i en lång tv-serie med sitt team när det gällde de äldre, när det handlar om kost och ta bort mediciner etc, etc, etc. Det var ju väldigt populärt program och de fick ju kanonfina resultat. Mm. Människor blir piggare och piggare och gladare och gladare och mådde bättre och bättre. Men så fort det var klart, för det var i Lycksele-trakten de hade det här tv-programmet om jag kommer ihåg rätt, så sopade de igen det där projektet och så byggde de en sån här skidbana man åker skidor på. Istället. Och la pengarna där. Mm. Nej, för det har jag också sett riktiga bevis på hur man ser hur medicinen förstör, hur de kommer in förvirrade och helt och klassas som totalt senil. Och sen när de efter en lång tid
trots att man påpekar och påpekar och försöker och säga till. Sen så efter ett tag så när bensinerna tas bort, eftersom att de ramlar och bryter lårbenet, som hände den här människan jag tänker på, och då hade jag slutat där för länge sedan, och då får jag höra efterhand att det hände, hon ramlade och bröt lårbenet, man tog ut alla mediciner och började om, och sen flyttade patienten hem och var helt klar i huvudet igen. Så medicinerna har ju gjort den här personen helt förvirrad, och det har vi jättemånga exempel på. Jag kan berätta om min granne här nere då, bara som hänger på, får jag det, Uffe? Kör. Får Uffe säga det, Uffe? Jo då, min granne här nere, han hade en musikaffär förut, och så gick det inte så bra, för att det är väldigt konstiga regler och paragrafer just nu bland musikhandlarna. Så att han kursade, och det satte sig i huvudet på han. Det gjorde jätteont. Det gör ju det. För en kille är det A och O att få det att gå ihop. Och när breven kom in då, de här bruna QR-en då liksom hela tiden, och kronofogd och skit. Så han gick sönder totalt och fick medicin efter medicin efter medicin. Och till slut var han så dålig så han gick med rullator, stapplade fram och var en helt annan kille. Till slut så, det här är en sanning, det här är liksom, det här hände ju bara för ett halvår sedan. Och det är en kompis till mig, bor 8 trappor ner. Så tog han bort alla mediciner. Allt, han bara tog bort alla mediciner. Precis allting. Och det här var mediciner som var viktiga, sa de. Det var jätteviktigt för att han skulle leva. Och han blev bara sämre och sämre och sämre. Han blev sämre och sämre. Han var så dålig på slutet så att man blev ledsen när man såg honom. För det var en vital kille. Han tog bort alla medicinerna. Nu halvspringer han till bilen. Det syns inte ett spår av sjukdom i den gubben, kan jag säga. Och nu är inte det så här för alla människor, såklart. Men det här medicin på medicin på medicin, och olika läkare som inte är så kloka och skriver ut det här och skriver ut det här. Och som min läkare sa, doktor Rolf då, i Tyresöhälsan förut, han sa det att ja, biverkningar, det kan du se själv, det är bara att kolla fast, det är där jag brukar kolla, sa han. Han var så skönt ärlig, han slutade sen, han var chef för hela Tyresöhälsan. Varför han slutade på Tyresöhälsan vet jag inte. Men han slutade strax efter att han pratade med mig om det här. Och det här kändes som att han hade insett, förstått och hajat och vill inte vara med längre. Det kändes så, jag vet inte om det är så, men det kändes så. Någonting som jag tycker man borde ta upp, jag vet inte om det är viktigt, va? Men vi pratade om det innan nu, för precis när du ringde och frågade om jag var vaken, vilket jag inte var. Men då sa jag det här med att munskydden, för Anneli då, min lilla livskamrat här, hon blev ju tvingad att använda både munskydd och visir, vilket gjorde att hon fick fel i nacken, så hon kan inte vrida huvudet nu. Bara åt ett håll lite grann, andra hållet är helt stelt, det går inte, och så har hon sprängverk, va? Och det kom efter visiren och det. Och det är ju det här med munskydden och det här, och då tänker jag inte bara på hennes hälsa, för den tänker jag ju på väldigt mycket eftersom hon har blivit väldigt dålig av det här, kan jag säga. Men jag tänker på de som är patienterna, eller kunderna som det heter. Om man är 85 bast och ligger inne där, och så kommer in såna här ansiktsuttryckslösa saker med munskydd. Du ser ingenting, du ser bara på ögon. Det känns ju som man... jag skulle känna att jag låg på hospice. Alltså, jag är smittad av... jag vet inte vad det är för sjukdom, smittkopper, och alla är livrädda för de kommer in så här med munskydd så. Och sen när de kommer in med visir och munskydd och allting är liksom så här, jag vet inte riktigt, för mig blir inte det friskvård, va? Inte alls faktiskt, och speciellt när man har hört att om det nu finns de här viruserna, en del tvivlar ju till och med på det, va? Men om den finns så är den så liten så att det är ungefär som en fluga jämfört med ett fotbollsmål, så man springer omkring och har sån här sjuklig säkerhet på sig, plus alla bakterier och baciller, och man andas in sin egen koldioxid. Alltså det är så naivt och dumt. Och det sjukaste av allting, när man frågar varför är det så här, det frågar henne. Jo, för att det har kommunen bestämt. Vilka är det som sitter i kommunen? Jo, det är sådana som har rätt partibok i handen. Det är det de har. De har ingen kunskapsbok, de har en partibok i handen. Det skrämmer fruktansvärt mycket, att de med partiboken bestämmer över hur personalen ska vara där. Och det funkar inte alls i verkligheten, utan snarare tvärtom. Det skrämmer ju skiten ur de här stackarna som ligger där. Fruktansvärt, tycker jag. Det är fruktansvärt, verkligen fruktansvärt. Och likadant att de inte ska få ta emot besök. Det är det dummaste jag hört.
att man inte ska få besöka sina äldre. Ja. Det pratade jag väl om då i Göteborg när jag pratade där första gången. Just att besök era äldre. Ni måste gå in till era äldre. Bryr inte om vad personal säger. Ni måste ta på er sopsäck och vad som helst. Men tränger in. Ni måste in och träffa de äldre. För de äldre tror ju att de är bortglömda. Och speciellt när de har ett dåligt minne så tror de ju att de är bortglömda av sina anhöriga. Det är klart att man dör då. Man är helt deprimerad och ingen kommer ihåg mig längre. Det är klart att de förstår ju kanske inte det här med munskydd och allt det. Det är ju helt galet. Mm. Och sen när vi pratar om det så är det ju så att det finns ingen lag som säger att någon måste använda det här i det här syftet. Det finns ingen lag. Nej, det är ju inte det. Däremot så har jag ju lärt mig att det finns en lag som säger att man får inte försämra människors hälsa. Och det gör man genom munskyddet. Jag frågar flera människor när det var där i affärer. De hade det överallt. Hur känner du? Hur mår du? Hur känns det att ha det där? Nej, jag blir så trött. Jag är så trött. Nej, men ta av dig det då. Ta av dig. I så fall om ni absolut måste ha något i den affären. Säg att du vill ha en visir istället då. Men ta av dig det där. För att det här förstör din hälsa. Mm. Och syresättningen i hjärnan. Och det är inte bra. Jag testade munskydd en gång. Vi skulle spela på med Jasewski. Peter Jasewski skulle spela för de här som var cancersjuka barn på Karolinska. Och det där är ju en story för sig, så det kan vi ta en annan gång egentligen. Men han skulle spela där och skulle lastbilschaufförerna i Sverige lämna över en jättegåva i pengar till de cancersjuka så de kunde få någonting att göra som var meningsfullt och så. Och de här småungarna som kom ner, det var ingen rolig syn alltså. Barncancer var ingen, det var inte kul att se det där. Men då sa de det, ska du stå här så måste du ha munskydd på dig. Okej, så jag tänkte, jag testar nu samtidigt, då. Jag testar hur det känns. Jag stod en halvtimme med munskyddet och jag förstår inte hur Anneli kan ha det på sig varje dag. För att jag fick spader, alltså jag menar det, jag fick spader. Jag kände att någon kvävde mig mer eller mindre, va? För att det blir bara sämre och sämre. Man... Och jag kände, alltså, det kan vara här också, men det är inte... Alltså det ska fram starka bevis för att det här är riktigt bra. Och då menar jag starka bevis och inte bara massor med hörsägen och tro. Jag menar, om det nu finns det här viruset som de säger då, det kanske finns, det är väl antagligen så det gör kanske eventuellt. Då är det så litet då. För de har ju inte sett det, de har ju liksom inte frilagt det. Så det är så jävligt litet i så fall. Så det är som ett fotbollsmål, de här maskerna i masken. Så det är så dumt så att jag vet. Och sen blir de... Nej. Ja, det här att vi vet ju att utomlands där de barn också, alla ska springa omkring, det är Kina och de här länderna där barnen måste ha. Det finns ju barn som dör av syrebrist på grund av maskerna. Mm, mm. Det finns liksom, det är inte bra. Det finns, de har ju mätt innanför masken rätt syresättningen där. Det sjunker direkt. Syret sjunker direkt. Man får för lite syret i hjärnan. Man blir sjuk av det. Maskerna gör människor sjuka och loja. Mm. Jag måste ta punchlinen, glömde jag faktiskt, med Peter Jasewski. Det finns en punchline där som är helt magisk. Den är så magisk att den gör ont. Jo, det var nämligen så här. Vi fick ett samtal ner då. Alltså det var bestämt. Vi skulle komma dit. Vi hade riggat upp. Peter stod utanför till mig. Han fick inte stå innanför dörrarna. Vi stod utanför trots att det var vinter och kallt. Då fick vi ett meddelande att vi kommer inte ner med barnen. För Peter Jasewski, han har ju röstat på SD. Men. Där har du en punchline som heter duga. Där har vi den. Ja. Det var det jävligaste jag har hört någonsin. Kan du säga det en gång till? Jag hörde inte det du sa. De ville inte komma ner med barnen. Det var en sjuksköterska där som sa det. Vi kommer inte ner med barnen för att Peter Jasewski är där. Han var där för lastbilschaufförerna ville ge en stor penninggåva till de cancersjuka barnen. Då skulle de överräcka det till de här som hade hand om barnen, och skulle barnen komma ner och få lyssna på Peter. Men då ville de inte ta emot Peter, de ville inte komma ner och låta Peter få underhålla de här barnen för att han röstade på SD. Den tycker jag är fin. Och hon jobbar kvar fortfarande, var den där läkaren eller vad det var som sa det, så att jag tänkte det skulle ha blivit stämd för att det har inte med saker att göra. Att han, vad han röstar på. Det har inte alls med saker att göra. Men jag bara menar lite grann hur man kan ena sekunden säga en sån grej och sen andra sekunden ska man lita på henne att hon säger bra saker. Hade jag haft mitt barn där på den avdelningen så hade jag bytt sjukhus. Jag vet inte ens om jag skulle haft mitt barn på ett sjukhus överhuvudtaget efter den grejen. För att är man så inskränkt i sin tanke, så kan man ju inte heller vårda
vård kräver ju så bred tanke. Det är precis som Marianne säger. Se helheten, se var de kommer ifrån, se hur de varit med om innan. Hur gamla är de, hur långa är de, hur korta är de? Hur ser de ut rent känslomässigt? Men att bara säga så, då kommer vi inte ner med barnen. Det här är ju en otroligt oklok människa. Ska ju inte jobba med vård överhuvudtaget. Det är det jag menar, att vården är, den är så viktig. För mig är det så viktigt, det är en så viktig del i samhället. Vi har missat allting vad det gäller empati egentligen. Varför har vi uteliggare? Det är ju en vård det med. Hur kan vi tillåta folk att inte få välja att få sova inne någonstans? Bara tillåta det. Och tillåta att fattigpensionärer måste åka tunnelbana. Hur kan vi tillåta det? Istället skickar vi 10 000 pansarskott till ett land i krig. Alltså, vi behöver inte en riksdag och regering, men det är en annan story, va? Ja, men det är en riktig story. Därför att tittar vi nu på uppdraget de här människorna har i den så kallade representativa demokratin, så utifrån det vi har pratat om nu och det vi kommer lyfta alldeles strax, så vet vi ju det att lagstiftaren stiftar lagar, men de har ju ingen ordentlig möjlighet för oss som är deras uppdragsgivare även i det fallet att sätta åt tumskruvarna på människor som inte är människor inom vården, till exempel. Det här exemplet som du nämnde nu, för att en kvinna som är anställd på en canceravdelning påstår de här hemska sakerna då. Hon måste ju ha hål i huvudet, den människan, det är bara då. Ja, hon kanske var inlagd för att ha hål i huvudet och råkade få tag på en telefon, vad vet jag. Jag skojar bara. Kanske inte ens var läkare. Ja, men jag förstår. Ja. Ska vi titta lite grann på det här med, som vi lever i fortfarande nu. Nu kommer det ju en så kallad våg, påstår man. Och den här vågen, den måste ju vara framtestad då, antar jag. För att symptomerna är ju en sak. Det är ju förkylningssymptom såklart då. Influensasymptom utan mildare form utgår jag från, för att det skrivs om det här mycket i tidningarna nu igen. Det pratas om det på tv. Och då kommer vi osökt in på hur kommer man fram till det här? Ja, man använder de här så kallade PCR-testerna, och PCR-testerna finns det ju tre domar inom EU som talar om att de är ovetenskapliga. Och de är inte tillförlitliga. Ändå fortsätter man och propagerar på det här sättet. Har ni sett några folk som blir mycket mer sjuka den här tiden på sommaren? Runt omkring? Nej, det jag kan säga från verkligheten, det är så att jag har ju som sagt en inne som jobbar fortfarande. De är långt över pensionsåldern, men de jobbar fortfarande för fullt. Och det de säger nu, speciellt i den här äldreomsorgen då de åker runt i olika ställen, det är att förut var ju många gamla, de var ju sjuka och så. Men de säger nu dör de. De som är sprutade, de har ju fått, nu är de inne på 50 sprutan. Och nu är det så att de här äldre då, de får lunginflammationer och dör. Förr var de också sjuka, det är tydlig skillnad. Förr var de sjuka, men nu är de som blir sjuka nu dör de av lunginflammationer. Så det är en tydlig sak som de ser ute på fältet här. Sa och du, Marianne, att de hade fått förkylningar? Vad sa du? Sa du, Marianne, att de hade fått injektionerna 3, 4, 5 gånger? Ja, de har fått, de flesta har ju fått, det är ju på äldreboende, de kan ju inte ens värja sig mot det här. Är det någon som inte vill, så är de ju, en hel stab kommer in och med brickan och sprutan. Och det är knappt så de frågar, liksom, det bara är så. Och kommer med sina munskydd och så, som du sa, var hemska ögon som tittar på dem. Och så ska de ta sina sprutor, det är bara liksom ska, man ska bara. Det är ju det här med samtycke och så, vart tog det vägen? Det finns inte alls. Tittar vi just på det här nu på den här biten som du nämner nu, så är det en viktig faktor att det har ju kommit en italiensk dom alldeles nyligen. Jag såg och läste om den där 2022-07-18. Det hade varit tidigare med hos Rainer Filmich och dem i coronakommittén. Jag tror det var i session 113, men det har kommit en artikel då. Och här talar man ju om nu i det här fallet då, som var uppe i en domstol i Italien. Då sa man om de här så kallade ingredienserna i de här så kallade injektionerna, sprutorna. Som ett svar sa EMA,
att ingen information kan delas eftersom det finns en militär hemlighet på plats. Ah. Och då pratar man alltså om ingredienserna i de så kallade injektionerna som är ett medicinskt experiment. Mm. När det gäller EMA, för att förklara vad det är, så är det European Medicines Agency, det vill säga Europeiska läkemedelsmyndigheten då. Och här får man ju klart nu i den här domen att i injektionerna finns det en militär hemlighet, och därför kan vi inte få reda på vad ingredienserna och mekanismerna är för dessa injektioner. Det är skrämmande. Det här är ganska ruggiga grejer. Mm. Och det här har alltså kommit upp av en riktigt tuff domare nere i Toscana i Italien inom EU då. Och det här kan vi, alla som lyssnar och tittar nu, det här kan ni hitta och läsa om på nätet. Google-översatt så heter det en historisk beslut mot obligatorisk vaccination av italiensk domstol plus covid-vaccinrisk för mänskligt genom nu lagligt etablerad i Italien då. Den här artikeln som jag läste delar ur nu då, den ligger uppe på Children Health Defense. Där kan man hitta den då. Och det är som en del ur det här som var i session 113 med coronakommittén Rainer Filmich och Vivian Fischer och det gänget i Tyskland då. De lyfter upp sådana här bra saker som vi får reda på. Vad vi också vet för någonting, det är att det finns någonting som heter naturlig immunitet. Mm. Och naturlig immunitet ger ett överlägset skydd. Det är alltså från 2022-07-18. En ny studie från Qatar visar samtidigt att naturlig immunitet hos ovaccinerade, alltså en immunitet förvärvad tack vare genomgång av covid-19-infektion, ger ett överlägset skydd. Och det har vi sett förut. Och det här är ju en viktig bit för er alla nu som blir kanske återigen rädda när de kör igång propagandan via SVT och Sveriges Radio och Riksmedia och så vidare. Att naturlig immunitet är mycket bättre. Till och med Europeiska unionen erkänner äntligen att vaccin mot covid förstör ditt immunförsvar. Och det här var ju intressant utifrån det du berättade nu, att de som då har fått de här injektionerna och äldre, de blir sjuka förut, men nu blir de inte sjuka för när de injicerade med någonting som är en militär hemlighet som de dör av. Jag tänker att den här informationen borde ju väcka människor, att man kan trycka på att de förstår och hör när du säger just det här med militär hemlighet. Det borde ju alla förstå att det här har ingenting med virus att göra. Det har ingenting med sjukdom och virus att göra, militär hemlighet. Alltså bara det borde ju väcka människor till att låta bli och ta det här. Då måste ju förstå att det är något skumt med det här då. Ja, militärer har man ju lite ja, en speciell feeling för det. Sen fick jag reda på att amerikanska soldater i Vietnam, de här som hade medelålder på 19 år. Medelåldern var 19 år. Och då var det många som var 25. Då undrar man hur många som var 16 också. Och 15. Medelåldern är 19 år. De fick ju LSD bland annat i maten. För att kunna springa ut i djungeln och tycka att de såg rosa elefanter istället för att de såg döden i vita ögat. Nej, jag litar inte på någonting som har med militär att göra. Inte någonting. Det är bara död och ond bråd död. Det är så. Och kontroll. Det som är fantastiskt med den här domen nu då, det som har hänt i Italien, om jag minns rätt, Toscana, det är ju det att EMA svarar att ingen information kan delas eftersom det finns en militär hemlighet på plats. Mm. Det är ju viktigt. Och man säger också klart och tydligt i den här artikeln att dessa experimentella substanser, det vill säga covid-injektionerna, det betyder det att om vi tittar på det som händer i vårt land, så har man ju talat om att det här är så kallade vanliga vacciner. Man har inte talat om att det är experimentella substanser. Man har inte ens nämnt det ordet då. Nej.
Mm. Och där kommer vi in återigen på det här med informerat samtycke och delaktighet i systemet då. Man lurar alltså människor med att det här är bra, det här är vanliga vaccin då. Och det här är ganska en otäck utveckling. Och tittar man på lagstiftaren då så vet de om det här, det vill säga riksdagen vet om det här. Jag skriver massor och massor skick till dem då. Men ingen tar upp och debatterar PCR-testbedrägeriet. Mm. Ingen tar upp och debatterar de här bitarna om de så kallade injektionerna. Och nu också som det är tydligt då till och med från EMA fastställt att det är en militär hemlighet i de så kallade injektionerna. Där har jag en tanke, Ulf. Får jag säga det? Okej. Vad snäll du är, Ulf. Tack, Ulf. Jo, så här är du. Jag tänker en massa då experimentella grejer. Ja, det är inte så bra. Man vill ju inte vara med i ett experiment direkt så där. Inte om man inte får jävligt bra betalt i alla fall. Knappt då. Men det som verkligen slår mig, det är det här med att de har hemliga militära ingredienser i det hela. Hur ska då en så kallad forskare som till och med är klok, vi säger att det är en forskare som är väldigt klok, hur ska han kunna forska i en grej när han inte vet hela listan på vad som finns i den? För att även om vi säger att det är 9 stycken grejer som är bra, säger vi. Vi skojar om det nu och säger att det är bra. 9 grejer är jättebra i det här. Men den 10:e grejen som man inte får reda på, det är bara råttgift. Då slår du ut de här 9 bra grejerna. Så att bara kunna få släppa ut en grej där det ingår hemliga ingredienser som är militära. Vad jag vet så blir ingen friskare och fått skott i skallen. Så att jag vet ingenting med militären som är riktigt bra. Nu säger en del, ja men det kan användas för att försvara vårt land. När vi är inne på det här området nu så tittar vi nu på det här som du, jag kan bara inte komma ifrån dig i tanken, Marianne, det är hemskt, fruktansvärt hemskt. Vi vet ju också att det här är ju genterapier som förändrar DNA på. Mm. Och för ett antal år sedan, jag hittade en artikel nu alldeles nyss som jag ska ta med nästa massuppskick, så säger Bayer-chefen om de här mRNA-sprutorna som är genterapier som felaktigt marknadsförs som vaccin då. Han heter Stefan Ulrich. Och det här är ganska intressant därför att han är inte blyg den killen. Han säger rent ut så här. Jag brukar alltid säga att om vi för 2 år sedan hade gjort en enkät till allmänheten, skulle du vara villig att ta emot en gen- eller cellterapi och injicera den i din kropp? Det var alltså frågeställningen då. Skulle vi troligen ha fått 95% avslag? Och det här var ju sanningsenligt från en kille då som sitter som topp uppe i Bayerska läkemedelsindustridivisionen då. Och här kommer vi in på det specifika bedrägeriet från statens sida mot medborgarna. Därför att hade man gått ut med korrekt information som lagstiftning är vid handen att man ska göra information och upplysning där enligt patientlag 3 och 4 kapitlet. Ja, det var väl ingen som hade velat ens tänka komma närheten och ta de här injektionerna. Det är liksom min uppfattning. Jag vet inte hur ni tänker. Nej, men jag tror samma sak. Ja, absolut. Jag tror att folk vet vad det här är för någonting så vill de inte ha. Det är ju så många som har känt sig tvingade att ta det här. När de tvingar folk på jobben och de tvingar på olika sätt och skrämmer. Så det är så många som har tagit det här mot sin vilja. Men det är väl samma sak med det här ungefär som med vad min doktor Rolf sa till mig. Att jag får det här på ett papper och sen får jag försöka och utreda själv då om det här är bra eller dåligt genom att testa. Och testa, det är ju ett slags experiment det också, eftersom man inte riktigt vet. Blir det bra då, sa han, ja, då kör jag väl en gång till. Och blev det inte så bra, då undviker jag det igen. Och det är ju samma sak med den här, som vi har varit inne i den här populära vågen med spruthysterin här. Vad vet egentligen en läkare? Han vet ju bara vad han har läst. Faktiskt, han har ju inte varit med själv i de här experimenten. Han vet ju bara vad han har läst. Och det är ju så att det gör vi allihopa, vi läser väldigt mycket. Och jag kan säga det att
om man ska försöka förstå vad det är som har hänt, så måste man ha en egenskap som är jätteviktig. Och det sa jag ju innan. Och det är att man är nyfiken på vad som verkligen gäller. Så när det kom ut det här med att det är ett militärt hemligt medel som finns i de här också. Då borde ju alla läkare egentligen gått med i läkarupproret på en gång. Och sagt att nu måste vi få veta vad det är här. Det borde ju alla läkare göra som är värda sitt namn. Och om de då går emot läkarupproret, vilket många läkare har gjort också. Och varför de gör det, det vet jag inte. Det kan vara för att de inte vill förlora jobbet själva. Eller för att de bara rent ut sagt är dumma i huvudet, va. Och sådana läkare är inget bra. Man måste ha kloka läkare. Så det är konstigt att de inte... Alla läkare borde stödja läkarupproret. Om inte annat borde de ju ta med dem in i SVT. Och prata med ett gäng som är med i läkarupproret. Med läkare som inte är med där. Och så får vi vanliga människor sen avgöra vem vi ska gå till i framtiden. Verkligen. Så borde det ha varit. Så borde det ha varit. Men det som egentligen sätter... Förlåt, nu blir jag jobbig här. Det som egentligen sätter pricken över i ett på allting. Det är när man kollar... Alltså jag kan inte rå för det. Men jag tycker det är en slags sammanställande känsla av vilket ansvar... de som bestämmer över sjukvården har för det här. Det är när man går in till Sofia hemmet för att man tror att man har cancer. Och sen får man reda på där inne att det har du. Och så får man en behandlingsplan som kanske är bra, kanske är dålig, vem vet. Men det märker man om man dör eller inte. Men på vägen ut sen så är man deprimerad och ledsen och tänker sig, ja, jag har sett mig i fiket här. Vad har ni för någonting? Jag är cancerpatient. Jag är dammsugare, vi har Daim. Vi har Coca-Cola, vi har... Och så fortsätter de. Och då tänker jag så här, den som sitter högst upp och bestämmer om sjukvården. De som sitter högst upp och bestämmer om sjukvården. Hur fan kan vi lita på dem? När de tycker att det är helt okej att varenda sjukhus har det här. Det är inte bara Sofiahemmet. Det har Karolinska, det har SÖS. Alla har en bedräglig kafeteria som serverar bara skit. Och det är inte bara skit, utan om de minst hade serverat skit så hade det varit nyttigare än det sockersnasket som de har på vägen ut. Och det gör att jag inte kan lita på det som kallas för sjukvård i Sverige, tyvärr. Sen måste jag tacka om det är någon av dem som körde helikoptern eller om det är någon av de två läkarna som var på båten, två kvinnliga där. Eller om det är någon av det teamet som faktiskt fixade och trixade med mina blodproppar. Supertack. Ni var bäst i världen. Ni räddade säkert mitt liv. Jag tror faktiskt det. Men eftervården, den måste ni hjälpa till och se över. För den funkar inte. Det finns ju de som fungerar jättebra. Jag kan inte säga att alla blir missvårdade. Men ta bara till exempel Daneli. Där gav man de gamla morfin. Jag vet inte om jag gav det precis på hennes ställe. Men de gjorde det på massor med ställen runt om i Stockholm och i Sverige. När de fick det här så kallade sjukdomen, då gav man dem morfin. Och morfin ger man ju för att de ska andas lite sämre så de kanske kan dö lite snabbare. Det är ju palliativ vård. Hur kan man bara göra det utan att komma in... Nu pratar du, Marianne, för nu blir jag lite känslig. Ja, när jag tänkte just den här palliativa vården, morfin och midazolam. Midazolam, det är ju ett preparat som man ger till i USA när de dödsdömda, när de tar livet av dem. Det är samma preparat. Ja, och så ger man morfin som tar ner andningen och man ger det här midazolamet och det är palliativ vård. Och det jag berättade om alldeles i början, det här hemmet jag var på när alla var nollade, så man säger, ingen ska ha vård. Alla har en färdig ordination på palliativ vård. Ja, det är helt alltså, sjukt. Alltså, det är så bara det. Och då stämmer ju det här när man nu ser i sin bakåt nu det här som har hänt sista två åren när undersköterskor då, kan liksom vara, de har inga sjuksköterskor på nätterna till exempel, kvällar, helger på de här boendena, utan det är då får de ringa till någon kommunsköterska som de har i bakgrunden och som åker runt. Och då kan de ju per telefon, då kan en läkare också kan ordinera. Ja, men då, det finns en palliativ ordination färdig där, så du kan börja ge palliativ vård när de vill ha råd, fråga sin läkare att nu är den här personen slö eller hon har inte ätit eller hon mår sig eller så eller sådär. Så då är det väldigt lätt att bara säga då ordinera per telefon som vi har hört. Palliativ vård, utan att de får träffa en läkare. Så jag säger att det här pågått ett massmord. Och när jag tar upp det här med andra
vårdare. Jag kan träffa folk också. Vi har ju speakerskåner och det kommer fram folk och pratar. Och säger, ja men så är det inte alls. Så är det inte alls. Alltså många vill inte se att det är så här på riktigt. Och många som säger, de är ju inte ens sjuksköterska. De ser ju inte hela bilden. Och så då är det inte så där jag lobbar, säger de. Och det är inte så att man säger att det här är exakt så här överallt på alla hem. Det är inte det vi säger. Men det är på alldeles för många ställen. Mm. Och det är vi tillbaka till när vi börjar prata. För jag börjar också kolla vad är det. Jag ringde runt och frågade hur är det där och där. Hur alla sköterskor andra. Sen fick jag höra samma sak händer i England. Samma sak händer i andra länder i USA. Så det här är ju globalt ordination. Att de ska göra sig så här. Det är inte bara Sverige. Först trodde jag bara hemmet där jag var. Sen så hörde jag att det var i fler ställen i Sverige. Sen hör jag att det är även i andra länder. Så det här har jag förstått nu är en global ordination. Så här ska vi göra med våra äldre. Så snart kommer vi säkerligen inte ha några 80-plussare kvar i vårt land. Det är vad jag tror. Det här betyder när du säger det så blir det att det är klartext nu. Vilket är viktigt för er som tittar och lyssnar. Det här betyder i och med att det är globalt. Inte bara i Sverige så är det alltså planerat. Och det sker alltså inom väldigt, väldigt många länder exakt samma sak. Och man kallar det för vårdplanering. Och så får de ingen syrgas och så får de morfin och så får de, vad heter det, Midazolam. Midazolam, det är sömmedel. Ja, det är dödsmedel vill jag påstå. Ja, det kan man säga. Man kan använda det så. Och de här tillsammans, ja. Då sömn och morfin som också tar ner andningen. Så det är ju fruktansvärt. Och jag har sagt det, jag tycker man ska skriva också ett framtida fullmakt till sina barn. Någon människa man litar på. Och då inom det här hur man vill ha det i sin äldrevård eller när man ska gå över gränsen. Jag har skrivit till mina barn, jag har pratat med dem att jag vill inte att sjukvården, de ska snuva mig, att myndigheterna ska snuva mig på min egen död. Jag vill inte ha någonting i min kropp som jag inte själv ber om. Ingenting får de sticka i min kropp utan att jag ber om det. Plus att när det här händer och det är dags för mig att lämna det här jordelivet. Då vill jag vill gå en naturlig väg. Jag vill vara med själv. Jag vill inte bli nedsövd och missa alltihop det här. Jag vill vara med. Och jag har varit med och jag vill helst att mina barn ska vara med också. Vi gör det här tillsammans. Och då tänker jag att. Jag har suttit vid så många dödsbäddar och när jag ser att det kan vara människor som är ner, de sover kanske, är okontaktbara i flera, 2-3 dagar brukar det vara, ofta 3 dagar. Sen när det är dags att gå vidare så vaknar de upp och de har en helt klar syn, de ser någonting, det är någonting som händer. Ibland säger de någonting och liksom de, på något vis så är man med då när man går över. Och det här snuvar de ju människor på, nästan alla har ju palliativ vård så fort man ska närma sig döden. Så nu tror jag inte det här händer längre knappt. Att man får själv vänta in när det är dags. Och då tycker jag man snuvar människor på sin egen död. Det här är inte okej. Så jag tänker att man kan tänka på det hur man vill. Man vill ju vara med själv. Jag har ju levt hela livet själv. Varför ska jag inte få vara med på min egen övergång? Så. Det här är väl en viktig bit i folkrörelsen knapptryckarna. Att knapptryckarna rör om i grytan i folkrörelsen för att de flesta människor är ju helt novis på det här området. Du är ju väldigt insatt, Marianne, och du är också väldigt insatt uppe för du har ju läst på. Men hur är det med gemene man ute på fältet? Vi kommer lägga stenhårda motioner, skulle du veta. Det är bra. När folket bestämmer vilka motioner vi ska lägga, för det är inte vi som lägger dem, utan vi ska föra efter med folk. Vad tycker ni är viktigt? Vad ska vi lägga motioner på? Och sen lägger vi de motionerna. Så även motionerna blir ju folkstyrda. Va? Sen är det folket som ska rösta på de motionerna som de själva har lagt in. Det kommer bli skitbra det här. Som jag ser det hela någonstans så måste vi någonstans ta reda på lite grann. Vad det är som gör det här att vi gör såna här konstiga saker? Jag menar, man pratar alltid om andra världskriget, att det är det värsta som har hänt. Ja, jo, jag tycker men det har ju hänt hela tiden. Det händer ju hela tiden. Kolla dem i hela Mellanöstern, vad tycker de om? Tror de att andra världskriget var det senaste världskriget? För de har det varit redan, det är redan över. De fick ju stryk hela högen där nere, sorgligt nog. Men jag tycker vi måste se efter en sak här. Vad är det som gör att vi gång på gång på gång gör jättemärkliga saker? För mig finns det bara två alternativ. Och vi måste först komma fram till vilket alternativ det är som styr det här. Om det är en agenda som är ihopsatt av väldigt
onda och egennyttiga människor. Eller om det är dumheten som utvecklas. En är korkad som någon annan tror på. Så vidarebefordrar han den här korkigheten. Den bara växer, både i antalet på människor. Och jag kallar det för sen lämmelsyndromet, va? Jag menar, första lämmen går över stupet, de andra bara hänger på. Och jag känner att man måste först ta reda på, är det att vi är så dumma i huvudet? Så vi bara följer med någon annan som är dum i huvudet. Någon som har läst väldigt mycket men som inte är speciellt klok. Men vi höjer upp honom för att han kan så mycket. Han har ett minne, va, helt enkelt. Det är allt han har egentligen. Han är helt dum i huvudet men har ett minne. Och så följer vi honom. Och så blir det bara så här sjuka tendenser hela vägen ut. Är det så? Eller sitter några högst upp i några dolda sällskap och är bara allmänt jävla onda helt enkelt. Och sprider skiten över hela jorden. För att om vi ska kunna få komma till stånd att göra en förändring. Så måste vi veta var fienden är och varför han är som han är. För är det dumheten, så är det någonting vi kan göra åt rent mentalt, va? De kan man förändra. En dum människa kan förändras rent mentalt om man får ett ansvar, han får motivation, han får lite kunskap. Så, va? Så kan en dum människa bli smart. Och bygger vi upp klokheten, det tycker jag vi gör med knapptryckarna. Va? För där vi lägger ett ansvar på folk, va? Och ger dem motivation. Ni kan förändra. Er röst räknas, va? Så tror jag att det här kommer att bli bra. Att vi inte är, liksom, vi är inte fördömda. Liksom, va? Men, och då menar jag det är mentalt. Dumheten kan vi bekämpa mentalt och få dem kloka. Det går att göra. Men däremot ondskan, den är svår. För sitter man med i någon slags märklig liten gruppering med andra väldigt onda människor faktiskt. För det finns människor som har fått en uppfostran på ett sjukt sätt så att de har farit väldigt illa. Så de har blivit onda. Alltså de kan njuta av andras olycka och smärta. Tyvärr är det nog fysiskt man måste få bort dem. För det går inte att förändra en sån så totalförstörd människa rent psykiskt. Och hur man får bort dem, det är inte min sak att avgöra. Jag är emot dödsstraff i och för sig helt och hållet. Men de måste avlägsnas från posterna de sitter. För de sprider ondskan som en tentakel över oss. Men vi måste först veta, finns de och är det de som verkligen styr? Eller är det dumheten som styr oss? Sen kan vi göra en ny värld. Eller vi kan förändra. Och jag tänker så här speciellt i vårt land som vi har förstått så är ju alla som litar så mycket på myndigheterna. De litar så mycket på myndigheterna så de har lämnat över hela sig till jag till myndigheterna. Mm. Då är det både kroppen till doktorn och det är till myndigheterna till allt vad som händer och så lämnar man över och litar fullständigt på myndigheterna. Och så tror man sig själv om att man inte kan någonting. Man tror sig själv, man har gjort sig själv så lite när det gäller viktiga beslut. Nej, men jag hör ju ungdomar också hur de pratar. Ja, men jag tror på vetenskapen. Jag tror på vetenskapen, jag tror på dem. Alltså de har gjort redan i skolan, man lär dem att de kan inte... man har blivit förminskad i sitt jag på något sätt. Mm. Inte lita på sig själv. Mm. Och det här tänker jag att vi måste få, människorna måste börja lita på sig själv. Vi har en inre kompass som vet vad som är rätt och fel. Det har ju vi. Och jag tycker beviset är att vi i människosläktet, vi har levt i flera tusen år. Vi lever fortfarande utan medikamenter och sprutor och allting. Vi lever fortfarande. Vi har tagit oss vidare till här där vi står idag 2022. Och vi har klarat oss så här många tusen år utan allt det här konstgjorda i våra kroppar. Vi har hittat lösningar i naturen, vi har hittat lösningar på olika sätt. Och därför tänker jag att vi måste tillbaka till tro på människan, tro på oss själva, tro på vår egen inre kraft och tro på oss att vi kan faktiskt, vi vet när vi känner i magen att det här är någonting som är fel. Tro på det och lita på det då. Och också det här med våra barn. En mamma vet ofta, de känner ju sitt barn bäst. De vet ofta, liksom, om man vågar tro på sin känsla så vet de hur de ska, liksom, vad de ska göra med sitt barn. Det här blev jag varse när jag jobbade på akuten och det ringer redan då började det här som jag tänkte på. Då ringer det unga mammor och frågar så här att nu är det så att mitt barn, om det var nu ett par år gammalt, ett eller två år, ligger här, den har feber och så. Vad tror du? Kan jag gå lägga mig och sova? Eller vad tror du? Ringde de och frågade mig. Då var vi 1177 på akutmottagningarna. Och då liksom den här frågan, bara den är ju lite så här att då tror man inte på sin egen känsla. Man tror inte på sitt eget moderskap. Man tror inte att man kan sitt barn. Utan då är det så att då svarar jag att
Att det naturliga brukar ju vara att man tar barnet in till sig och så sover man bredvid barnet. Då känner man ju om det är någonting som blir konstigt. Liksom. Det är så man brukar göra. Så den här kunskapen har redan försvunnit. Ifrån mammorna vågar inte lita på sig själv. De litar på BVC. De litar på myndigheterna. Så att det här är ju jättekonstiga saker som händer hela tiden. Och då direkt så går min tanke till. Jag har ju hört om det här med höns. Och då när en höna ligger och ruvar på sitt ägg, då har de ju naturligt, då blir hon i sin tur, när den här lilla kycklingen föds, så blir en höna och ruvar på sitt ägg. Det här har de naturligt i sig, naturen. Men en kyckling då som blir ruvad i en maskin, redan efter första generationen där, så har hönan glömt bort att hon ska ruva. Och det här hörde jag för jättemånga år sedan. Så att jag har liksom inte dubbel kollat här. Men jag har hört det för många, många år sedan. Av de här som är experter på hönor och kycklingar och så. Och liksom tänker lite vidare. Så jag tycker det här är en ganska liksom. Det säger ju mycket om det här just. När man lämnar bort och när man liksom. Att det försvinner så fort, den här naturliga som vi har inom oss. Och jag vet inte om det är speciellt för Sverige det här. Jag vet inte, men ändå, jag tänker att det här är tillbaka till rötter, tillbaka, lita på dig själv, lita på och tro och på det, tillit till sig själv, sin egen känsla som man har där, som myndigheterna vill kuva, de vill ta bort våran, vi ska inte lita på oss själva. Det är det här, så upplever vi att vi är idag, och det här måste tillbaka till folket. Vi måste ge folket mod, tro och tillit till sig själv och till sina närmaste. Vi har ju tappat den här inre kompassen, om det nu betyder det jag menar. Jag menar just det att det känns så naturligt för en människa att vara förvirrad. Och det tycker jag är ett konstigt stadie, för att man kollar på naturen. Alltså det är inte så att man ofta ser en kossa som står förvirrad i ett hörn av ängen och tänker, undrar om det här är rätt, och står och mumsar på en räv han har hittat. Han vet liksom vad som gäller, han käkar gräs. Och nästa, ja, det är sällan man ser såna här, vad ska man säga, en älg som tappar lusten att leva. Man ser dem inte ofta hänga i träden liksom. De har ju såna här horn, de kan ju ställas på höjden, trycka in hornet där och hängas ner sig. Det är inga som, alltså man, djuren verkar ha någon slags inre kompass, va, till exempel. Vissa djur, de håller ihop hela livet, för det gör den arten. Andra djur, de bara parar runt sig som att de tycker det är coolt, va? Och lejonar, de har en gäng honor där och så ligger de bara som parser i mitten och honar ut och jagar och tar hand om barnen. Så här. Men de vet vad de gör. Alla djur, de gör likadant, va? Ska vi se. Bara stänga av en grej där, ska vi se. Göra så där, ska vi se. Ett ögonblick, va? Så man har ju telefonen inkopplad här, det blir konstigt ibland. Så där. Men just... Vi ska göra så här också. Du har inte fått bort ljuden nu. Ja, men det ska bort här nu, så du ska säga. Jag ber om ursäkt, men det är så här dumt ibland här, så säga. Hur gör man det? Hur gör man det? Ja, hur gör man det egentligen? Näka, står det där. Skönt, nu har jag näkat. Vad härligt. Jo, men just att vi inte har den här inre kompassen, att vi inte riktigt vet vad, hur vi ska vara. Det skrämmer mig lite grann, att vi måste komma tillbaka till det. Vad ska vi äta? Hur ska vi leva? Hur liksom, vad är det som gäller egentligen i tillvaron? Och då söker vi oss till massmeismer. Det är politiska och det är religiösa och det är sporter, va? Så vi söker oss till ett lag. AIK, det är guld. Det spelar ingen roll om de spelar dåligt, va? Eller sossarna eller moderaterna. Det är det som gäller. Det spelar ingen roll om de byter åsikt. Eller så är det någon religion man står för stenhårt, va? Så mycket som man blir blind för sin egna religion som man eventuellt kanske tillhör, va? Så att vi måste någonstans börja tänka själva. Och det enda sättet jag tror att det kommer komma igenom på. Och nu säger jag inte att just knapptryckarna är grejen. Jag säger det att vi måste få en demokrati där folk bestämmer över sina egna liv. Helt och hållet. Vi måste ge dem motivationen, verktyget. Och göra det faktiskt lite roligt, va, att bestämma. Så tänk en lördagkväll, sitter man hemma och pratar läkarvård. Och säger vi går in och röstar på lite läkarfrågor. Och så går man in där och säger, ja, det här är klockrent, jag tycker på det. Den här vill jag nog tänka på, den tar vi nästa lördag. Den här tycker vi, nej, den tycker vi nej på, va. Bara att få det som ett nästan som ett folknöje att bestämma. Det är ju otroligt skönt att bestämma. Tänk en familj som inte bestämmer. Det blir lite som Monty Python när de har det här VM av idioter eller vad de har. Så går startskottet och då är det ett gäng gubbar med plommonstop och en liten
portfölj så här, va. Och när startskottet går, då springer de åt olika håll allihop. En del springer in på gräsmattan, en del springer baklänges. Vi måste veta lite grann när startskottet går, vad vi ska, vilka vi är. Vi måste ta reda på vilka vi är, och det får vi bara reda på om vi ger folk lite motivation av att ta reda på det. Omotiverade människor, det blir ju bara egentligen som att hej, nu föds jag, nu jobbar jag och nu dör jag. Oj, vad tog det livet vägen liksom? Så är det, tycker jag. Ja, som jag upplever nu så har ju våra ministrar och politiker, hela det här systemet har ju gjort så att vi ska inte vara intresserade av sådana här frågor. Utan de har gjort det automatiskt så att vi, för det första orkar vi inte läsa motioner som är så tillkrånglade och långa. Och det, så till slutändan vet man inte vad menar de egentligen. Och det här gör ju, avskräcker ju alla från att läsa. Så man bryr sig, man tänker, ja men jag är så dum så jag förstår inte. Jag lämnar det till de här politikerna, jag får lita på dem. Och så röstas det. Och då tror de att allt de säger är bra. Och det är det, om jag nu får säga varför jag tycker att det här med knapptryckeriet passar mig. Alltså det är som att det är som en dröm som går i uppfyllelse för mig, att det här kom. För att det är som en, jag har ur alla år när man röstar här och där och olika saker. Jag har aldrig kunnat tänkt mig gå med i ett endaste parti. För att det kanske är en fråga hos dem som är bra. Och sen är det två för en annat parti. Jag kan ju inte gå med i ett parti som bara en fråga stämmer för mig. Resten är liksom skit. Jag kan inte gå med där. Så här har det varit alla år. Och nu känner jag, nu får jag rösta på mina hjärtefrågor så som jag vill, precis som jag vill. Jag plockar ur russen ur kakorna överallt. Och på så sätt så känner jag att alla de här murarna mellan alla partier, det bara försvinner, det ramlar ner. Man bryter ner murarna mellan partier. De behövs ju inte, för jag får rösta på mina exakta frågor. För jag kan ju omöjligt gå in i ett parti och tycka, ja, jag håller med er, allt det säger. Det är bara en fråga jag tycker är bra, men så ska jag tycka genom röstningen att allt annat som är så dåligt också ska liksom införlivas, eller vad ska man säga. Alltså, nej, det här, för mig är det här som en ungdomsdröm som har gått i uppfyllelse. Så jag är så tacksam så jag ryser av det här. Då är vi två då. Då är vi två. Det här är demokrati på riktigt. Då får man känna att jag får tycka till om alla frågor. Och det betyder något. Min röst betyder något. För jag hör även nu ungdomar ute på stan, de tycker att nej men vadå, jag är inte intresserad och jag liksom, nej men jag får, det spelar ju ingen roll och så. Men när man har pratat bara några minuter med dem så tycker de, vad intressant, jag ska gå in och titta, vad kul. Det är på tiden, är det många som säger, att vi får vara med. Så att det här är så jag känner, så jag är... Tack Ulf. Ja, tack Marianne. Du är ju en sån urkraft. Jag sitter ju här bara och är... imponerad, tacksam, glad och tacksam då faktiskt att du finns faktiskt. Att du har... I tacksamhetens tecken så ska vi faktiskt ta och börja avrunda, för att klockan har tickat på. Jag har inte koll på hur länge inspelningen har varit, men då har du det då. 1:32:31 nu. Pip. Ja, du ser det. Pip, pip, pip. Det är jättebra. Men det var ett intressant samtal som ni har fört sinsemellan, och jag är tacksam för att just ni två finns och ni drar i det här fantastiska projektet med folkrörelsen Knapptryckarna. Och ni är väldigt många och ni blir fler och fler och fler och fler. Mm. Och folk upptäcker det här och ni gör ett fantastiskt jobb. Jag är duktigt imponerad av er alla som är engagerade på det här sättet, och jag vill tacka er bägge två med att ge er varsin minut att avsluta dagens session. Varsågod. Hur gör man så? Nej, du. Jag har två fingrar. Två. Du börjar. Jag vet inte. Du börjar. Om du ska säga något sammanfattande. Vad ska jag säga på slutet? Nej, men jag tänker att varje person, att alla... Gå tillbaka till och lita på dig själv. Gå tillbaka till dig själv, för du är stor. Du är inte så där liten som myndigheterna vill göra dig till. Utan du är stor. Du vet, du har rätt och fel. Du har en kompass inom dig. Bara hitta tillbaka till kompassen och lita på den. Och sen är vi många som hjälps åt att hitta våra kompasser. Att vi kan stå upp tillsammans. Då har vi en jättestor kompass som vi... Och vi får vara... alltså, jaget här inne ska växa och lita på det. Tänker jag bara. Så. Mm. Ja, min kommer bli lite annorlunda faktiskt. Jag läser kommentarerna på sidan här hela tiden medan vi pratar. Det är därför jag ser lite frånvarande ut ibland. Men jag tycker att
Jag tycker att man bör, människor som är negativa till det vi håller på med, man bör ta dem på allvar, inte se dem som hot utan bara ta dem på allvar. Det kan ju ligga saker i det de säger. Men ofta ligger det någon slags, det känns som att det är någon slags som en dimmad fönsterruta, så att de inte riktigt vill se. Och vi måste hjälpa dem på traven. Och inga namn nämnda, men ni kan läsa nerifrån tråden, så är det en person som behöver lite hjälp där. Och då menar jag faktiskt positiv hjälp. Upplysning, lite motivation för att, precis som Marianne sa där, att vi måste få igång människor att tänka. Och de som man kan uppfatta ibland som fientliga mot den här rörelsen som vi håller på med, att folk ska få bestämma själva. Det är inte alltid att de är onda eller sådär, kanske inte dumma heller, för att en del är rätt intelligenta så, va? Men de har någon slags dis här, så då får man hjälpa till med en sån här, vad heter det, där man skär i glas med, så får man skära en liten ruta i det här disiga glaset så de får blicken rakt igenom, och till slut kommer de att fokusera och hänga på. Vi har många i knapptryckarna som kommer från en väldigt hård, fast bakgrund med fasta åsikter som har ändrat sig helt och hållet. Och hänger på nu och förstår att det här är vägen ut ur skiteländet. Tack. Fantastiskt. Jag tackar er och jag önskar er alla en fantastisk underbar dag. Och er som har tittat och lyssnat, sprid vidare. Och så får vi komma tillbaka. Tack ska ni ha allihopa. Och tack Uffe Bittner. Ja, tack. Du gör ett fantastiskt jobb, Uffe. Det gör båda jag. Uffe. Så är det. Båda. Ni är fantastiskt. Bäst. Tack. Ni är bäst. Vad sa jag? Sa ni är bäst. Tack. Ni Uffar. Nej, tvärtom. Ni som gör de här grejerna som Uffe Bittner gör just nu. Ni är fantastiska allihopa faktiskt. Och tack Uffe för att vi fick göra den här grejen med dig nu. Så här. Ha det gott. Ha det gott. Hej då. Hej. Hej.